jag sprayar på honom, han händer ingenting. Åh! Kom igen, vilken! Vilken shock drone. Nej, han bara kastade den. Någon bara fick den. Fy fan vad snyggt. Måste planta nu. Åh, varför varför attackerar han för? Det är två här inne. Never mind them. Du pratar in-game och i Discord samtidigt. Men det var skriva. Jag pratar på era lagkamrater. Snyggt. Spawn, spawn, spawn. Nej, nej, nej. Nej! Det är fel där, va? Ja. Så ja. Ofta jag inte fick bomben. Han har svårt att döda det här liksom. Jag märker det. Ja, det var inte så jävla snyggt. Men lägg inte vägen för mig då. Så ja. Ja, han skjuter genom vägen. Fuck. Why? Ja, oh, här var ju inget bra. Oh, nu har jag en fågel på ditt vapen, Bird. Du köpte det? Ja, jag gjorde det precis. Jag är inne flash, studsa flashbangen i... Jag vet inte om det kom till lite högt här. Friendly last operator standing. Vad skjuter de på? Four last operator standing. Där jag siktar just nu. Jag tänkte höger för Alex, fick jag höra någonting, men det kanske var dåligt. Nej, det var inte höger. Kolla på den här flicken. Aim mot den där vapen, bror. Såg någon, Nikro? Är det vi som skjuter underifrån? Nej. Men de gjorde exakt samma sak förra gången. Speak French, gagne. Don't speak the game. No, no, no. Je comprends pas. Please put the baguette and focus once. Oui, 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 on va se mettre une baguette dans le cul. Ouais, c'est vrai, t'as raison. Ouais, c'est fou. Ah, mais t'es que je parle d'anglais. Oh là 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 là. Ma vie est trop complexe. C'est nästan så att det är värt att teamgasa dem. Alla flyttar. Jag och Alex flyttar på oss och du bara... Det skulle ju vara ett kul om vi verkligen bygger in oss in med en gaskratt ner med en kasseldörr. Det här är typ bland det smutsigaste jag gjort. Man spår FK här inne. Säg till när du är klar att förstärka den här dörren. Han går ut, han måste försäkra den. Nu. Okej. Back to the 5 seconds. Hey, what the fuck is this? Fan Alex, det är jag, den sista lever fortfarande. Swapping mags.